Ja, här har vi ett exempel där vi ska bestämma lutningen på sekanten. Och sekanten är ju en rät linje, så vi ska ta och plocka ut två punkter först då. Eftersom vi inte har riktningskoefficienten så får vi först plocka ut två punkter för att kunna räkna ut riktningskoefficienten. Och sen använder vi en av de punkterna och riktningskoefficienten för att få fram linjens ekvation. Så vi vill ha reda på ekvationen för den här sekanten. Och vi har vanlig gradering här. En ruta betyder 1. Så vi har två punkter här som är lätta att läsa av. Den punkten där, skärningspunkten där och den skärningspunkten där. Skärningspunkten här heter ju 1, 2, 3, 4. X-koordinaten är 4, y-koordinaten är 1, 2, 3. Och här uppe heter den... Det var 10, 11, 12. Så x-koordinaten är 12. Y-koordinaten är 10, 11 då. Och för att få riktningskoefficienten här så använder vi den här formeln. Y2 minus Y1 genom x2 minus x1. Och då väljer vi den ena punkten som 1 och den andra punkten som 2. Och i detta fallet kanske det är lättare att använda den här punkten som 2 eftersom de här värdena är större än vad de här är. Så vi sätter punkt nummer 2 och punkt nummer 1. Då är ju detta y2, det här är x2, y1 och x1. Så då får vi y2, det blir xy, det blir 11. Minus y1 som är xy, det är 3 där. Det vill jag med x2, det är x-värdet i punkt nummer 2, det är 12. Minus x1 som är x-värdet i punkt nummer 1 här, det är 4. Då har vi 11 minus 3, det är 8. 12 minus 4 är också 8. Vi får alltså k-värdet 1 här. Så k-värdet 1. Vi använder oss av en av punkterna, till exempel 4, 3. Vilket ger att x-värdet är 4 och y-värdet är 3. Och sen använder vi den allmänna formen. Y är lika med kx plus m för att få fram m-värdet. För då har vi k, vi har x och vi har y. Sätter vi bara in dem. Y är 3. K, det var 1. Gånger x som är 4. Plus m. 3 är lika med 4 plus m. Då flyttar vi över 4 till vänsterledet. Då får vi 3 minus 4 är lika med m. M är lika med minus 1. Och då får vi linjens ekvation. Y är lika med k som var 1 bara. Gånger x minus 1 då. Plus minus 1, det blir minus 1. Alltså linjen heter y är lika med x minus 1. Och det ser ju rimligt ut för minus 1. Det ska ju vara m-värdet där den skär y-axeln, där linjen skär y-axeln. Alltså y-koordinaten i skärningspunkten med y-axeln. Och det ser ut att vara minus 1 där. Så y är lika med x minus 1 heter den här linjen. När man löser uppgifter av denna typen så är det viktigt att man håller koll på vilken gradering som är på x- och y-axeln. Nu var det 1 och 2 och 3 och så vidare. En ruta betyder 1. Men annars måste man ju titta på vilken gradering vi har på x-axeln och vilken gradering vi har på y-axeln för att få fram rätt värden på koordinaterna.